Jag ska nog bara börja från början. Jag heter Sly. Sly Cooper. Oh, jag är en tjuv. En i raden av en lång släkt av tjuvar. Att stjäla är faktiskt familjens affärsverksamhet. Och affärerna gick utmärkt. Fast fram tills nyligen hade jag dragit mig tillbaka. Och hängt upp min mask och käpp. Jag njöt av livet på andra sidan lagen. I sällskap av en förtjusande Interpol-agent vid namn Carmelita Fox. Hon och jag hade en historia, vilket oftast innebar att hon försökte bura in mig. Så jag bör nämna att vår nuvarande situation bara var möjlig eftersom hon trodde att jag hade minnesförlust. Det hade jag inte. Det var fantastiskt att äntligen få njuta av varandras sällskap utan att hennes pistol var inblandad och ville ha snabbt det förflutna bakom oss. Men stöldbegäret kom tillbaka mer och mer och jag visste att jag behövde göra en stöt. Jag borde nog också nämna att som mästertjuv stjäl jag bara från andra tjuvar. Så det tog ett tag, men till slut hittade jag vad jag letade efter. Min måltavla var en nybliven konstmogul, en riktig storsamlare. Han verkade respektabel och hade till och med öppnat ett nytt museum, men något luktade skunkar. Pålitliga källor hävdade att han sysslade med antikviteter i miljonklassen på svarta marknaden. Så jag tyckte att han kunde dela med sig. Jag jobbade på planen en kväll när Bentley dök upp, som på beställning. Bentley är hjärnan i vårt gäng. Det stora geniet. Vi växte upp på samma barnhem och svetsade samman av att stjäla kakor. Vår första stöd. Sen dess har vi varit bästa vänner och partners. Jag hade inte sett honom på ett tag, men jag visste direkt att någonting hade hänt. Bentley hade också njutit av sin semester. Han hade byggt ett nytt labb med sin minst lika tekniknördiga flickvän, Penelope. Hon gick med i ligan under vår förra stöt och de hade verkligen hittat varandra. Tydligen hade de precis avslutat sitt arbete med ett topphemligt projekt när Penelope bara försvann. Bentley var helt utom sig. Han letade förtvivlat men hittade absolut ingenting. Sen upptäckte han något som gjorde honom helt förskräckt. På fritiden hade Bentley undersökt Thievius Raccoonus, mästertjuvarnas handbok som Cooper-familjen haft i flera generationer. Dess sidor flödade över med alla upptäckter och hemliga tekniker som mina ärade förfäder skapat. Men sidorna, de var inte så fullspäckade längre. Innehållet försvann faktiskt framför Bentleys ögon. Han insåg att det inte fanns någon tid att förlora, utan packade sina saker och satt iväg till Paris. Det första Bentley gjorde var att leta rätt på Murray, den tredje delen av vår trio. Murray var vår förstärkning, musklerna. Och även killen som åt alla kakorna vid staden under tiden på barnhemmet. Genom åren hade vi tre blivit ett ostoppbart lag. Och nu för tiden var vi mer som en familj än en liga. Murray hade jagat sin dröm om att bli proffsracerförare och hans bil hade blivit berömd, eller snarare ökänd, för alla krascher den orsakade. Till slut var det omöjligt för honom att hitta en sponsor på grund av hans höga försäkringspremie. Så han gick vidare till skrotbilsrally, där han fortfarande var obesegrad. Men när Bentley dök upp, släppte Murray allt för att hjälpa till. Särskilt när Bentley förklarade att hans bil var nyckeln till hela planen. Carmelita var upptagen med ett nytt fall, så jag tog tillfället i akt och smet iväg och mötte upp med de andra i vårt gamla Paris-gömställe. Bentley satte igång med en av sina utstuderade presentationer och jag fick hela den läskiga bilden klar för mig. Någon eller något suddade bokstavligt talat ut Cooper-familjens historia. Sen, till vår stora förvåning, avslöjade Bentley att han redan hade lösningen. Att resa i tiden. Hans topphemliga projekt visade sig vara en tidsmaskin. Och nu hade han specialanpassat den till Murrays bil. Vi skulle resa tillbaka i tiden, stoppa de ansvariga och reparera skadan de åsamkat. Bentley förklarade att det enda kruxet var att för att resa till en specifik tid behövde maskinen ett föremål från den tiden.
Ändringarna i Thievius Raconus visade att vår första anhalt var feodaltidens Japan. Så här var vi nu. På väg att stjäla en ovärdelig samurajkniv från 1600-talet. Från samma museum som jag redan siktat in mig på. Kul hur saker klaffar ibland. Okej, ni kommer ihåg planen, va? Självklart! Mitt sinne är som en stålkeps! Det kallas för fälla. Och slappna av. Vi har gått igenom det här 1000 gånger. Vad skulle kunna gå fel? Berömda sista ord. Du, vi har bara ett försök på oss. Så vi får inte klanta oss. Okej, ingen får klanta sig. Sluta oroa dig nu. Det här kommer att gå lätt som en plätt. Vi ses där inne. Nu kör vi!